Från och med idag kommer den här kanalen att handla enbart om Härjedalen. Härliga Härjedalen, hela Härjedalen. Kanske lite på gränsen till Härjedalen också. Prenumerera gärna på kanalen och klicka på klockikonen så får du ett meddelande när vi laddat upp en ny video. Hela Härjedalen är YouTube-kanalen för dig som älskar eller kommer att älska Härjedalen. För dig som redan bor här, för dig som brukar vara här, för dig som är på väg hit och för dig som bara hört talas om men som ännu inte upptäckt Härjedalen. Oavsett, välkommen till hela Härjedalen och ta del av Sveriges högst belägna landskap genom vår kameralink.